Varmt välkomna. Här har vi ett lunchseminarium som är i vår temaserie med digitalisering, digitalt innanförskap. Vi har ju temaår varje år och i år så har vi alltså digitalt innanförskap. Vi har också gjort en rapport som heter Digitalt utanförskap till digitalt innanförskap. Vi har min kollega Salina Debesay här. Jag vinkar lite. Hej. Och jag heter Berit Hagström. Idag så har vi bjudit in vår gäst Tor Gustafsson som jobbar på vår nationella motsvarighet i Funktionsrätt Sverige. Och han är kommunikatör och intressepolitisk utredare. Innan vi släpper in Tor så ska jag säga att vi vill gärna puffa också för Järvaveckan. När vi har ett seminarium den 29 maj. Och då ska vi samtala i en panel om den ekonomiska aspekten av digitalisering. Och bland annat kommer Malin Ekman Aldén, generaldirektör på Myndigheten för delaktighet, att vara med. Och med det så lämnar jag över ordet till Tor Gustafsson. Varmt välkommen. Tack så hemskt mycket. Jag hoppas att ni både ser och hör mig nu. Ja, jag tycker att det funkar bra. Det låter jättebra. Ja, hur kan universell utformning bidra till digital inkludering? Det är temat jag tänkte prata lite grann kring. Och jag kommer ju då från Funktionsrätt Sverige och vi är en organisation som idag har 53 medlemsförbund. Ni ser några av dem på bilden här. Det är logotyper för Afasiförbundet, Hjärnskadeförbundet, Hjärnkraft, RSMH. Ni känner säkert igen många av dem. Och vi arbetar för ett samhälle för alla. Det är vår gemensamma utgångspunkt. Och det stämmer väldigt väl överens med det här med principen för universell utformning som handlar väldigt mycket om att skapa ett samhälle som fungerar för alla redan från början. Ja, hur ser det ut idag då? Jo, det är ju så att nästan en av 10 står helt utanför det digitala samhället. Precis som också tas upp i rapporten här om digitalt innanförskap. Och vi ser ju till exempel att webbplatser ofta är otillgängliga. Och till exempel då så kom det i höstas en rapport eller en undersökning, inkluderingsbarometern från Funka, som visade att 82% av de offentliga webbplatserna har tillgänglighetsfel trots att webbtillgänglighetsdirektivet gäller sedan flera år. Så de ska ju vara tillgängliga. BankID och andra betallösningar stänger ju ute väldigt många människor idag. Både från handel och e-tjänster hos myndigheter och sådär. Så att det är en väldigt stor problematik. Just nu pågår en utredning om en statlig e-legitimation som vi hoppas ska i alla fall förbättra situationen lite grann. Men det här är någonting som stänger ute väldigt många idag. Att man inte kan använda legitimationslösningar digitalt. Eller betallösningar då heller. Sen har vi det här med teknik för taligenkänning som används i allt högre grad. Inte minst vid kundsupport och så. Men det fungerar väldigt dåligt för personer som talar på ett ovanligt sätt. Det kan gälla om man har dialekter eller så. Eller överhuvudtaget pratar på ett annorlunda sätt. Då blir man ju, får man väldiga problem att komma fram och få kunna göra sig, komma till rätta där. Och det gäller ju, det är ofta AI-teknik som används då. Och AI
artificiell intelligens riskerar generellt att diskriminera personer med funktionsnedsättning som vi ser idag. Det är något som jag också kommer att komma in lite mer på här framöver. Hade vi några bilder här som kom? Ja, vi jobbar sedan en tid tillbaka då på Funktionsrätt Sverige med AI som inte diskriminerar. Vi påpekar det här att det finns den här inneboende tendensen till en slags, kan man säga, statistisk diskriminering när det gäller AI-verktygen som används. Till exempel på arbetsmarknaden när det gäller rekrytering som diskrimineringsombudsmannen uppmärksammat nyligen. Att man sorterar bort många personer systematiskt för att de inte är, så att säga, inte är vanliga då. Det som är ovanligt tenderar att sorteras bort av de här algoritmerna som används inom artificiell intelligens. Så om vi inte tar hänsyn till alla användares varierande behov när vi utformar AI-lösningar, då riskerar vi att skapa design som faktiskt exkluderar istället för att inkludera. Och användare med störst behov behöver ges förutsättningar att delta både när det gäller utveckling av nya produkter och tjänster och forskning. Och det används alldeles för lite idag i den forskningspolitik som finns. Så stödjer man inte det här. Men det tycker vi att man måste börja satsa mer på att personer med funktionsnedsättning deltar i forskningsprojekt och så vidare. När det gäller framförallt artificiell intelligens nu då, som kommer att användas i allt högre grad framöver i samhället. Ja, och här ser vi då en stjärnexplosion som illustrerar det här på ett väldigt bra sätt, tycker vi. Det här risken med exkludering när digitala produkter och tjänster utformas. Och man gör det baserat på vanliga användardata, hur människor använder produkter och tjänster. Vi ser här den här ytan på bilden, kan man säga, representerar variationen i hur man använder saker och ting. Och på 80%, ja, 80% av alla användardata klustrar sig i mitten här på 20% av ytan. Och det visar att väldigt många använder saker på ett liknande sätt. Där kan man säga i de normalanvändare, kan man säga. Och sen ser vi ju längre ut man kommer, desto större blir variationen. Och desto mer skiljer de sig från varandra också. Så här kan man se att 20% ungefär, var femte användare, kan man säga då, finns i de här ytterkanterna av bilden. Och där är variationerna som störst. Och där kan det finnas att man har både språkliga hinder eller att man upplever kognitiva hinder eller rörelsehinder och så där för att kunna använda digitala produkter och tjänster. Och om man då designar utifrån de här som befinner sig i centrum, då kommer det inte att vara möjligt att använda för de som befinner sig lite längre ut i kanterna. Så man måste titta på hur man gör när man befinner sig längre ut, när man har olika typer av behov av tillgänglighet och så. Så det här är en bra bild för att illustrera det här, att man systematiskt stänger ute var femte användare ungefär om man designar saker för de som har ungefär samma behov, ganska vanliga behov. Och tyvärr ser det ut så mycket när det gäller hur AI fungerar idag. Ja, universell utformning då. Det är ju en princip som finns och liksom ligger till botten för funktionsrättskonventionen, kan man säga. Det här arbetet för ett samhälle för alla. Det är sådan utformning av produkter, miljöer, program och tjänster att de ska kunna användas av alla i största möjliga utsträckning utan behov av anpassning eller specialutformning. Och det innebär då alltså att de vanliga lösningarna i samhället ska fungera för i stort sett alla. Och man ska hela tiden försöka få det att satsa att allt fler kan använda de vanliga produkterna och tjänsterna. Men sen så är det också viktigt, som står i nästa punkt, att
Man behöver hjälpmedel för olika grupper där så behövs. Det här står inte mot varann, utan det viktiga är att vi designar ett samhälle där alla vanliga lösningar ska fungera för alla eller så många som möjligt, som man skriver. Och då finns det olika sätt att beskriva det här. Från arkitekturen kom de här 7 principerna som har några år på nacken nu. Men det beskriver lite vad det handlar om. Att man måste designa produkter och tjänster utifrån att de ska vara likvärdiga i användning. Men de ska också vara flexibla. Man ska kunna använda på olika sätt beroende på sina behov. Det ska vara enkelt och intuitivt att använda. Och informationen måste vara uppfattbar och begriplig. Och det ska finnas en tolerans för misstag. Till exempel om jag gör fel så ska det inte hända något farligt, utan jag ska få en fråga om jag trycker, vill du verkligen göra så här? Så att man ska inte kunna göra stora misstag om man gör fel. Och sen finns det ett par också mer fysiska, om fysisk ansträngning och så här. Och det kanske inte är lika centralt när det gäller digitala produkter och tjänster idag. Men 3 dimensioner av inkluderande design. Det finns många liknande begrepp. Och när det gäller digitala produkter och tjänster så pratar man ofta om inkluderande design. Och den här personen som har skrivit, forskaren som beskrev den här stjärnexplosionen, har också jobbat med de här 3 dimensionerna som handlar om uppmärksamma mångfalden och det unika. Så att det handlar både om att skapa lösningar som funkar för så många som möjligt i en mångfald, men också att man ska kunna utifrån sina unika behov ska man kunna få den flexibiliteten i designen så att man kan använda det själv utifrån hur man själv gör. Och att det ska finnas en inkluderande process och inkluderande verktyg. Och det är det här med att utformning handlar ju om en process. Det är inte färdiga resultat, utan det viktiga är att man kommer in och kan påverka hur designen fungerar. Och att man tar in så många olika röster som möjligt när man designar saker tidigt. Ja. Det här är alltså grundläggande för arbetet för tillgänglighet i funktionsrättskonventionen som faktiskt gäller i Sverige sedan 2009. Och det handlar väldigt mycket om rätten till ett självbestämt liv, som en del säger, eller att kunna leva självständigt i samhället. Fullständigt deltagande och inkludering i samhällets alla delar på lika villkor. Och då är tillgänglighet inte en rättighet i sig, men det är en förutsättning för att man ska kunna tillgodogöra sig alla rättigheter i konventionen. Och i arbetet för tillgänglighet så är universell utformning väldigt centralt. Det ska gälla för alla nya produkter, tjänster och miljöer som skapas i samhället för allmänheten. Så det ska vara en självklar utgångspunkt och finns med idag också i politiken, i funktionsrättspolitiken då. Principen om universell utformning. Sen ska man samtidigt ta bort alla hinder som uppstår, även om man försöker göra saker tillgängligt från början då för alla, så finns det ändå hinder som uppstår och de måste tas bort löpande hela tiden när de uppstår. Och sen som jag pratade om tidigare, att det här med universell utformning utesluter inte att man också måste ha individuella stöd och insatser för att alla ska kunna bli inkluderade. Jag har pratat lite allmänt om universell utformning nu och jag tycker man kan lyfta fram 3 viktiga punkter som alltid ska gälla då. Och att det behöver vara flexibla och likvärdiga lösningar. Universell utformning handlar inte om att skapa en storlek för alla, utan det handlar om att skapa saker som fungerar flexibelt för så många som möjligt.
Och att man ska utgå från användare med störst behov. De här som befinner sig i ytterkanten av den här exploderande stjärnan som jag visade upp. Om man utgår från de användarna som har stora behov, då blir det ofta bra för de allra flesta. Och det finns många exempel på det här, hur produkter, hur till exempel ljudböcker eller textning av filmer och sådär, som från början utvecklats för en mindre grupp användare, blir allmänna och alla har nytta av det här. Och sen att man ska låta användare vara med genom design- och utvecklingsprocesserna. Och det där är något som tyvärr ofta inte fungerar idag. Det är därför det inte blir tillgängligt när vi designar saker. Att många inte arbetar systematiskt med användartester och sådär. Och att användarna får vara med tidigt i utveckling av produkter. Vi kan tänka att vi vidgar spektrumet av användare som kan använda produkter och tjänster. Vi ser bilden här som illustrerar alla människor. Och de flesta människor i en sån här normalfördelningskurva, som man kan kalla det här, befinner sig någonstans i mitten när det gäller hur man använder saker. De kan ibland kallas för normalanvändare, de här som är i mitten. Och på kanterna så är de som har lite mer specifika behov av olika slag. Och om man då skjuter ut, försöker vidga spektrumet av användare, då blir det också bättre för nästan alla i samhället. Och det är det här som en illustration av universell utformning innebär när vi arbetar på det sättet. Och det finns en europeisk standard för, som den heter, att skapa tillgänglighet genom den här processen som är universell utformning. Och det här är något som lyfts fram också av till exempel PTS nu och andra myndigheter faktiskt, när de beskriver hur de vill jobba med digital inkludering. Den här standarden gäller för alla organisationer egentligen. Och hur man, det handlar väldigt mycket om att man ska ta fram produkter och tjänster utifrån en process där man säkerställer att alla designprocesser i företag och organisationer är inkluderande och utgår från att man beaktar den mänskliga mångfalden. Om man beskriver universell utformning, som sagt, inte som ett slutmål, för det är ju det man vill uppnå, tillgänglighet, utan som en process för att uppnå mer och mer tillgänglighet. Och en väldigt viktig del här är att man ska identifiera icke-användare. Från början ska man titta på vilka använder inte det vi gör idag. Vilka kan inte använda de produkterna och tjänsterna vi tar fram? Och vad skulle behövas för att de skulle kunna göra det? Och då måste man försöka ta in de här tidigt i designprocessen. Och sen en annan viktig del som lyfts fram i den här standarden faktiskt är att tillgänglighet behöver finnas med i alla led längs en användningskedja. Och det kan man säga att vad vi än gör i samhället så finns det en slags användningskedja som omfattar olika aktörer, olika delar kan man säga egentligen, som lätt blir stuprör. Men här måste man se en helhet om det ska funka. Om jag ska kunna ta mig från en plats till en annan när jag reser, då måste det fungera, som vi beskriver i exemplet här, en tågresa. Jag måste kunna skaffa information om tågresan på en tillgänglig webbplats då, som vi idag ser att ofta är väldigt otillgänglig information. Jag måste kunna köpa tågbiljetten i en automat eller i en mobilapp. Och det är då andra aktörer som distribuerar de här. Och de måste också vara tillgängliga för att det ska funka. Och sen transporten till stationen, ett tredje led som måste vara tillgängligt. Ett fjärde är att själva informationen på tågstationen i displayer och i utrop också måste vara tillgängligt. Och sen för att jag ska komma fram så måste jag också kunna ta mig på och av tåget och klara mig på själva tågresan.
Och det ser vi idag att det inte funkar om man tar bort tågvärdar och sådär. Så att det är inte en helt digital fråga, men det är också väldigt viktiga delar i den här alltså användningskedjan. Vad behövs för att jag ska kunna ta mig från en plats till en annan? Och det här är något som vi jobbar för att man måste få in i politiken också. Att man utgår från den här användningskedjan. Ja, man kan beskriva en process då som har användaren i centrum. Och det är det här lite utav idealprocessen för universell utformning kan man säga. Att man börjar med att identifiera de möjliga användarna och vilka sammanhang den här produkten eller tjänsten ska användas. Och då tänker man på vilka som idag inte kan använda produkten, appen eller vad det nu är, biljettappen eller e-legitimationen. Analysera och förstå de olika användargruppernas specifika behov och egenskaper genom en hel tänkt användningskedja då, som vi beskrev i förra vägen då, eller förra bilden. Och sen att man producerar lösningar som uppfyller de här kraven då. Och sen att man finns med också att kunna utvärdera designlösningarna i förhållande till användarnas behov. Och då måste det funka så att man inte bara är med vid ett tillfälle och får testa, utan att man också får vara med och utvärdera hur det verkligen fungerar sen. Och man kan vara med på olika sätt, men det här med användartest, det ser vi idag att det är tyvärr alldeles för få som arbetar systematiskt med det. Man måste implementera det här i ett tidigt stadium när man utvecklar produkter och tjänster, och det kan ju göras med workshops, fokusgrupper, referensgrupper, intervjuer, webbaserad kommunikation har ju många varit med om också, och sådana här användartester som är mer ofta vid väldigt specifika tillfällen i en process. Observationer av hur användare gör, det är också väldigt viktigt i sin vardag. Men man måste också tänka på att om man ska vara med och testa produkter och tjänster så måste aktiviteterna och kommunikationsformerna i sig vara tillgängliga för alla. Jag tänkte ta en liten bit som beskriver just det här att man kan faktiskt vara med från början. Och man kan komma över det här att alla kanske inte känner sig bekväma med teknik och så. Men om filmen funkar här så kan jag ta lite exempel från Certec som vi samarbetar med i projektet rätt från början. Ja, kanske inte så där. Ja, lite kort beskriver hur man kan jobba då för att få igång idéer för att skapa nya produkter och tjänster som är digitala då, men utan att göra det så svårt att man behöver ha det här kunna så mycket teknik nödvändigtvis. Och den här metoden och andra workshopmetoder och sådär man kan jobba med när det gäller att involvera användargrupper finns i den här guiden till universell utformning som vi tog fram under projektet rätt från början då, 2021 tror jag att det var. Och där beskrivs då de här verktygen och modeller man kan jobba med när det gäller universell utformning inom tre områden då. Bostad och utbildning och arbetsliv. Men i alla de här områdena så är det ju också väldigt mycket digitalisering idag som påverkar. Och det finns också universell utformning, sätt att arbeta inom utbildning har vi det här som heter Universal Design of Learning, UDL, som också handlar väldigt mycket om att använda tekniken för att skapa mer tillgängliga lektioner och man kan ta till sig undervisningen på det sätt som fungerar för en själv. Och det är exempelvis med ljudböcker och så och
arbetslivet så finns det något som heter universell utformning av arbetsplatser, UA, som är också ett projekt som vi har varit involverade i tillsammans med Akademikerförbundet, SSR bland annat, och som handlar om att man ska se olika delar av arbetslivet gemensamt, så att man skapar tillgängliga lösningar som fungerar både när det gäller rekrytering och när det gäller arbetsmiljö och så. Och att ledningen finns med i det här i organisationer. Ja, sen vet jag inte om jag hinner så mycket mer, men jag kan ju bara nämna det att tillgänglighetsdirektivet gäller ju från och med nästa år. Det är bara ett år kvar ungefär. Och det vi ser då, det kommer att omfatta väldigt mycket av de produkter och tjänster som finns på marknaden för, det vill säga datorer, operativsystem, bankomater, telefoni, tv-utrustning, men också e-böcker och larmnummer 112 och även e-handel, banktjänster, alltså e-legitimation och så vidare. Så att det här kommer att få stor betydelse, och vi hoppas att det verkligen driver på utvecklingen mot ett mer tillgängligt samhälle när det gäller digitala produkter och tjänster. Men nuläget är, som vi har sett då i undersökningar, att det är lång väg kvar för väldigt många aktörer på marknaden idag. E-handelsplattformar till exempel, en undersökning som kom förra året som visar att 20 av de största e-handelsplattformarna, ingen klarar testerna som var med i undersökningen. Och även PTS till exempel, som är tillsynsmyndighet, har gjort undersökningar av fler branscher inför att tillgänglighetsdirektivet börjar gälla nästa år. Och det visar också lite nedslående att väldigt få lever upp till kraven idag. Så vi tror att det behövs en kulturförändring i många organisationer. Det handlar väldigt mycket om att man börjar applicera principen om universell utformning. Att involvera ett brett spektrum av användare med en mångfald behov, egenskaper och erfarenheter tidigt i utvecklingsprocessen av digitala produkter och tjänster. Ja, tack. Ja, det är vi som får tacka så mycket, Tor, att det här var en fantastisk presentation. Och vi ser ju att det finns oändligt mycket mer att jobba med. Och det ska ju bli väldigt spännande att se hur man ska hinna det på ett år att kunna komma vidare. Men de här sakerna har ju fått oss att få flera verktyg och olika sätt framför allt att jobba på. Att man slår sig mycket med att säga universell utformning, ja, men vad innebär det då? Och det här har vi fått väldigt mycket tips om vad det kan vara och hur det går att anpassa bästa sätt. Vi kommer nu att avsluta den här inspelningen, men jag vill framförallt tacka ni som har varit med och lyssnat, och hoppas att ni kommer att kunna ta till er det här och föra det vidare ut i era föreningar och ert intressepolitiska arbete. Och nu avslutar vi inspelningen.